Claude! Claude! Hallå! Så ja, det här kommer gå som smort tror jag. Den här knappen får traktorn att gå framåt. Nej, det kanske är den här. Jag provar den här knappen. Ja, så där. Så där. Jag börjar få lite styr på klippningen nu. Oj, vilken tur. Jag trodde jag haft sönder gräsklipparen. Jag tror att den gick sönder, Claude. Det ordnar sig. Jag kan laga den med min verktygslåda. Var är den? Oj då. Jag tog ut den igår för att torka av den med en fuktig trasa. Och jag måste ha glömt den på tork där hemma. Men oj. Hur ska jag göra då? Trollspöt och den höga hatten. Nu vet jag. Jag kan trolla så att gräsklippan blir hel igen. Vilken bra idé, Claude. Oj. Okej, här ska det trollas. Abracadabra! Jag försöker igen. Alla kassam! Ska jag göra ett försök? Jag trollar bort dem. Följ efter kaninerna. Lilla hoppe. Tennisracket. Här finns fotbollar! Och massa solkräm! Och kaninmat! Ja. Köp kaninmat här! Tryck på din skärm för fler videor och kolla in Disney Junior för att se dina favoritserier.